Idag håller jag på att städa garaget, vilket ger oss en perfekt möjlighet att kunna gå igenom exakt vilka bilar jag äger just nu. Så jag ska köra ut allt ur garaget, så går vi igenom bil för bil. Vad har jag för bilar just nu? Vad har jag för projekt? Ja, det blir dagens video. Nu kör vi! Sådär allesammans, nu kör vi igång det här. Garaget är tomt, det syns inte men det är ganska mörkt. Nu är det bara en massa skräp där inne och en spindel på mitt stativ. Så vi börjar väl med den närmaste bilen. Som är en Nissan 200SX, alltså en S13. Typ från 1990 har jag för mig att den är. Med en CA18 DET-motor. På 310 häst, det är en steg 3. Det finns ju en byggserie på den här bilen som vi har kört för typ ett år sedan. Sen fick jag den inte genom besiktningen för att avgasvärdena var för feta och för att den aldrig gick på laddtryck. Den går jättebra att köra när man inte belastar motorn, men så fort den får ladd så går den inte som den ska. Jag har felsökt och felsökt och felsökt och bytt delar och bytt delar och till slut så tröttnar man. Samma sak med, säg att jag skulle lägga ner 3 dagar och felsöka. Då skulle ni bli irriterade för att det inte kommer några videos. Och om jag inte kommer någonstans i den felsökningen så kan jag inte lägga upp den videon, för det har ju inte hänt någonting. Jag har en kompis som troligen ska köpa den här av mig. Tänkte att jag kan visa er under huvudet. Ja precis, där såg ni det. Den är ju uppmålad och balanserad. Den är inte smidd, men den är nya lager och är balanserad och sådär. Så att förhoppningsvis så den som köper den av mig. Det är ingen rätt att ni kommenterar, för jag kommer inte sälja till någon som kommenterar. Men han, min kompis då, jag vill inte hänga ut henne än. Men om man köper den av mig så hoppas jag verkligen att han får fart på den. Han kanske har lite mer tid än mig som har en massa olika projekt igång hela tiden. Så det var min Nissan. Om ni är intresserade av den så finns ju hela byggtråden här på min YouTube-kanal. Det är bara att gå in och kika. Det finns massor med olika klipp. Men nu går vi till nästa bil. Just det. Vimern. Som har skapat så mycket funderingar och rubriker på nätet, tänkte jag säga. Det första jag tycker att vi gör det är att vi bryter ner. Vad är en Vimer? Varför säger man Vimer? Det ska jag avslöja för er under huvudet. Det här är en Volvo 740 GL från början. Sen har vi satt på 940 front. Vi har satt i en BMW-motor. Nej, den satt innan jag köpte den. Men det sitter en BMW-motor i, sitter en BMW-växellåda, svetsad bakaxel. Den är breddad och så vidare. Uttrycket Vimer, det kommer från att man säger Bimmer om BMW. Eftersom det sitter en Bimmer-motor i en Volvo så blandar man Bimmer och Volvo och så blir det Vimer. Här har vi den maskinen. Den här bilen finns ju också massvis med videos på min kanal. Till exempel om breddningen eller om vi håller på att trimma boxen i den här motorn. Och sätter i rallystolar, vi svetsar bakaxel, allt sånt finns på min kanal.
Bilen har 200 hästar och 300 newton. Raka rör, inga ljuddämpare. Men det sitter kattar kvar, så att så olaglig är den inte. Den är besiktad och skattad såklart. Alla bilar jag använder på gatan är besiktade, skattade och försäkrade. Alla. Så Nissan till exempel, den är inte något av det och därför kör vi inte heller med den. Alla andra bilar påställda hela tiden. Jag betalar otroligt mycket pengar i skatt och försäkring hela tiden. Så att därför är jag lite sugen på att minska ner på min parkering här. Vi kör ju med MK18-fälgar. Och nu har vi 75 mm spacer bak och 75 fram har jag för mig. Lite feta breddare här, aluminiumkjolar. Det ska ju vara, breddan ska ju kapas här så att man kan öppna dörrarna, men just nu är det bruk för i stuk, så att jag gillar att köra med bilarna. Jag har ju nyss fått ordning på den här, så jag ska ut och provköra den snart så att man kan börja ta den här på bilträffar. Om ni kommer på några frågor under tidens gång, så snälla ställ dem här nere. Nu går vi till nästa fordon. Här har vi min Golf 3. Min åka till jobbet Golf. Eftersom att Vimern ofta är nedplockad eller Jeepen håller vi på med någonting, så behöver jag någonting som inte är ett pågående projekt. En helt vanlig Golf, fast att det är en liten rallyratt och inga avancerad egentligen. Den tror jag att jag ska sälja för att köpa någonting som får dra lite mer på dragkroken. Just det, det är en bil som saknas här. Det är våran Volvo XC70 D5. Det är våran familjebil. Den som har barnen, den har alltid den bilen. Så därför får ni inte se den så jättemycket på kanalen. För att om jag är iväg på några bilträffar och sådär, då betyder det att min sambo har den med barnen. Här allesammans. Här har vi min CF-motor 625. En 600 kubiks fyrhjulsdriven fyrhjuling. Som jag har höjt i coilsen. Jag har skruvat upp fjädringen i max. Vi har satt på större hjul. Det här är 28 tums muddäck. Det sitter annat variatorkit på. Annat filter. Den är utrustad med vinsch som man kan ploga, handtagsvärme. Ja. Det är riktigt rolig leksak. Det finns 3-4 videos när vi kör riktigt djup lera på kanalen. Missa inte att kolla dem, de är superpopulära. Så finns även någon plogvideo, så att jag tänkte faktiskt göra lite fler sådana. Tycker det är kul att åka lite fyrhjuling. Ja, men vi går vidare. Vi kan inte prata för mycket om varje fordon. Här borta på andra sidan tomten. Här har vi ge bort 740. Och varför säger jag så då? Jo, för att det är den bilen som vi ska ge bort om några veckor här på min kanal. Och nej, jag har inte gått ut med hur man kan få den, utan det kommer jag gå ut med samma dag som det är dags. Därför är det väldigt viktigt att ni följer mig nu om ni inte vill missa det. Det är ingen idé att ni skickar PM och frågar om det, då kommer jag ta bort det på en gång. Det ska vara exakt lika för alla, ingen ska kunna vinna den före någon annan. Det är i alla fall en ganska välutrustad 740. Den har AC, den har bensinvärmare, funktionen är lite sådär. Den är helt okej skick, lite rostiga bakskärmar. Vi får se hur vi ska göra med det, om vi ska fixa, kanske sätta skärmbreddare över eller någonting. Jag är lite osäker på hur pass mycket vi ska styla den här, för att en del vill kunna göra ganska mycket saker själv. Så att jag tror vi kommer göra lite lättare stylingvideos, lite små detaljer. Sen kommer vi ge bort den till någon som får styla den och fortsätta på den själv. Det var 740. Nu är det bästen kvar, The Beast. Min Jeep Grand Cherokee. Med 4 liters rak sexa, fyrhjulsdrift såklart. Nej, gud vad som helst. Automat, så att man ska kunna... Oh! Nu gick jag ett jättestort spindelnät. No! Vi tar om det. Fyrhjulsdrift, jag vet inte om jag sa det. Den här har vi också hela byggserien på min kanal. När vi lackar om den, när vi sätter på större hjul, spacers, däck på taket.
Det är bara vinsch som saknas på den här nu. Här är jag lite osäker. Ska jag behålla Jeepen? Ska jag sälja den? Jag vet inte. Det är sjukt kul. Jag har aldrig haft så roligt som jag har i Jeepen. Jag funderar på att vara med på Summer Meet här i Västerås. Men innan dess tänkte jag att jag ska plocka av dörrarna och bygga nätdörrar. Så att man kör helt öppen kaross och så kan man glida runt på cruisingen och träffa er kanske. Ja. Det var väl lite snabbt om bilarna. Sen har vi ju... Nej, men det kanske får bli en annan video. Jag har ju några BMX-ar, downhillcykel, Fiddy och sådär. Men den här videon kommer bli väldigt lång tror jag. Och jag måste ju städa garaget. Sen har vi en fet Adria här. En Adria Altea. Husvagnen. Vi kliver in. Det är en... det är många bäddar. Vi har bäddar här bak. Våningssäng har vi. Sen har vi ju kök såklart här. Stora bäddar där borta. Här har vi matbord. Toalett. Värmare. Ja, den här vagnen är jag svinnöjd med. Vi hade den ner till Mantorp. Ja. Fun guys. Jag och min familj ska iväg med den i sommar. Och ja, jag är otroligt nöjd med den här. En 542 om ni vill veta vad det är. Men hörde ni, jag måste städa vidare. Jag ska gå in i garaget och städa vidare. Ni ska trycka prenumerera och varför inte slänga en kommentar på om ni vill att jag ska visa någonting mer eller berätta någonting mer. Jag har funderat på att göra en verktygsvideo. Vi har gjort en house tour där man får se hur det ser ut inne i mitt hus. Den kan jag länka i beskrivningen om ni vill. Jag funderar på att göra något liknande fast när vi pratar om verktyg och lite sådär. Så släng en kommentar om ni vill se det. Nu ska jag städa garaget, jag slänger in lite klipp från det också, så hörs vi sen. Ha det bäst allesammans, hej då.